42 markerar i ett koordinatsystem det området som beskrivs av systemet. Okej. Ska vi titta först på den här. Så har jag x och y. Så har jag när x är 0. Så har jag 6. När x är 2. Därför att jag vill inte ha decimal. Så gör jag. Därför att hälften av 2 är 1. Så har jag 5 där. Och sen 4. Så har jag 4 där. Och den andra. I den här då, den här andra, jag kan ta med en annan penna här, där. Så har vi x minus y är större eller lika med 0. Så om vi sätter i båda led med x, så har vi negativ y är större eller lika med negativ x. Sen om vi multiplicerar negativ 1 där, så har vi y och sen byter vi. Y är mindre än x. Eller lika med x. Så om vi har x och y där. Och de är likadant. 0 och 0. 1 och 1. 4 och 4 om man vill. Okej. Okay? Nu ska vi titta på den. Ja. Vi ska använda rätt. Så har vi 0 och 6. Här är den. Och sen 2 och 5. Sen 4 och 4. Nej, 2 och 5, förlåt. Där är det. Inte 1 och 5, 2 och 5. Och sen 4 och 4. Där. Och det kan gå där också. Så om jag gör en linje. Så. Okej, den andra har vi 0 och 0 där. Först. Alltså exakt samma. De är lika egentligen. Så. Okej. Okay. Och då större, då pratar vi om den här. Där grön. Så pratar vi om ovanpå, så vi pratar inte om den här. Och sen den andra, efter att vi har gått, att vi har gjort om olikheten, så det ska vara y är mindre eller lika med x. Så pratar vi om under, så vi pratar inte om den här. Okej, okay, jag hoppas att ni förstår det. Och den som vi pratar om, den som är vit, som jag brukar skriva med gul. Den vi pratar om. Om jag fortsätter med den så även den. Så. Sen i B. Så här är det. I B nu då. Då har vi I. Jag ska använda rätt fortfarande. Mindre än lika med 4. Så vi pratar om den. Vi pratar inte om ovanpå. Nej, jag tar grön. Det blir tråkigt om vi gör alla med rätt. Så, vi pratar inte om det. Och sen har vi den här då. Jag tar grön ändå. Så har jag x och y. Så när x är lika med 0. Så y är lika med 6. Kanske det är bra om jag ska göra om det. Så x plus y subtraherar med 6 är mindre eller lika med 0. Så har jag addera med 6, subtraherar med x. Addera med 6, subtraherar med x. Så har jag y är mindre lika med 6 minus x. Så när x är 2, så har vi 4. När x är 4, det är 2. Okej? Okay? Så tar jag en röd penna. 0 och 6. Den penna, den punkten. 2 och 4. Den punkten. Och sen 4 och 2. Den punkten. Okej. Okay. Så alla dessa punkter. Och vi pratar om mindre än. Alltså mindre än så pratar vi om
under. Så den som vi pratar inte om är den här delen. Vi pratar inte om den här delen. Så pratar vi inte om den delen heller. Okej. Där är en annan penna. Rött igen. Så har vi x är mindre än 5. Så har vi den mindre. Så pratar vi inte om den här. Ser ni kanske nu? Hoppas jag. Och sen x är större än 0. Y är större än 0. Så vi pratar inte om den här heller. Och vi pratar inte om den här heller. Den som vi pratar om, den som är återlämnad, som är vit. Men som sagt, vi brukar sätta in med gul där. Så att det blir, ja, snyggare på något sätt.